och kvarnasen i vart fall. För och mamma, hon är kvarn och hon pappa, han är nu något samisk eller finsk eller svensk eller något sånt. Och vi kan kvarnska. Hur kan du klara? Om eftermiddagen, då brukar mamma gå på sån där kvarnsk strickekaffe. Gör det. Och då får inte jag vara med. Men, och då har hon det så travelt att hon går och sticker sockar till vägen. Hon vill inte kasta bort tia, kasta bort tia! Det går ju inte an, för den går ju helt av sig själv. Nej, men bestemor, hon säger att jag flyger, Gåre. Åh, jag vill också flyga. Men du, jag kan också kvanska. Kan du? Mm. Voi bergla. Hon må vaske munnen sin med grønnsapa. Hvorfor sier vi voi til alt mulig? Jeg vet, det betyr smør. Så voi, det blir smør. Smør? Nei. Det blir smör på flask. Det är artigt. Jag vet det. Någon gång, det är det faktiskt inte så väldigt ofta. Eller kanske det är det. Då är hon och mamma är förbannad på en pappa. Och då kvänns hon kämpehöjt till han. Då säger hon pappa, boy, boy. Smör på flask. Men du, att hon tante säger att när de vuxna franska som där inte kan säga till oss unga vad det betyder, så kan vi mista språket. Jag vet det. Jag gjorde det en gång. Gjorde du? Jag hade lagt nät på brödskiva där och så glömde jag mig helt bort och spiste nu. Men jag fant den igen. I du. I du? Fittade du den i du? Och det var bra heldig, eller så kunde jag snacka med dig. Det var bra. För sån var det med den saken. Ska du hoppa? Nej, du ska leka. Ska vi leka? Det kan vi göra. Ja. Vad ska vi leka då? Jag vet inte, du kan bestämma. Jag bestämmer. Jag är nästan chef. Jag är bästa väninna. Och jag tänker att vi ska leka skatt, ja. Ja! Då kan vi gå och leta efter alla de språken som alla har mistat. Ja! Det kan vi göra, det. Ja! Det får jag. Oh! Jag fann ett språk! Ja! Vad säger du? Det är engelsk! Engelsk! Säg det! God save the queen! Var det en kvän?